Reidel, ja. Eller Ridel, ja. Ja, precis. Och sen har vi Sven Anders Karlsson. Har vi kollat igenom vad de spelade det, va? Det var Eldrassi på Johan, eller? Det var tvärtom. Johan spelar Eldrassi Stompi. Fobbade han där, eller vad hände? Vad gjorde han? City Traders är ju ingen skada, va? Det är två kollare som man får ifrån den. Jordan kan spela Chalice tur 1. Och Friction Revoker med samma land. Och Sven Anders Karlsson, han har en lista, han spelar Ermulik i Rom. Ja. Det får vi se vad detta är för något. Det ser ut som en counter-topplista typ. Ja, det är ju counter-balance. Ja. Är det Mirakel då, va? Ja. Ja, Mirakel-lista. Ja, han har varit rolig. Om du ser på namnet så blir det ju en mirakel med alla de här bokstäverna. Ja, han var rolig, ja. Mm. Fyndigt. Frågan är vad han säger på något. Om han säger sen säger Divine on top, tror jag. Thought not seer. Den blir plogad ändå, så det spelar ingen roll då. Nej, nej, exakt. Då behöver vi inte ta reda på det. Vi tänka på det. Så han gainar 2 liv där. Jajamän. Han blir exilad. Miracle stavar så. Ja. Ja. Han fetchade en gång där också. Är det Eye of Ugin han har i spel? Eller ja, Eye of Ugin. Thought Not Zero ligger på stacken där. Tämningen är rätt bra. Den har inte resolvat än alltså. Nej. Jo, den håller på där. Mm. Så han har ju en Entreat Angels Terminus. Ja, nej, men det är inte bort. Jag trodde faktiskt inte att det gick spela Eldrassi så bra som det går att göra i Legacy. Ja, oh, den funkar rätt bra. Även där. Eldrassi-plågan. Vad heter du efter? Vad heter du efter? Nordberg. Vi har en ny gubbe med oss i båset just nu också. Daniel Nordberg, a.k.a. Krabban. Ja. Gammal Legacy-röv. Du har ju faktiskt ganska mycket erfarenhet av Legacy. Det är väl egentligen det enda du spelar, va? Ja, i stort sett. Ja. Så när man spelar bra eller inte, det är ju en annan femma. Ja, det är väl tolkningsfrågan här kanske. Tänkte jag skulle ha spelat idag, men... Det var timern på klockan alltså. Ja, det var snosgrejen där. Min snos varade en timma. Oj, ja. Det vore gött. Det hade jag också tackat jag till. Jag får gå upp ganska tidigt. Båda dagarna har varit uppe vid 7 typ. Nej, 8 var typ. 7 var det igår, tror jag. Så vi förberedde en massa. Ja, det är inte bra på helgen. Vet du. Får det lugnt. Ja. Ja, man är ledig imorgon i alla fall, så man får ju vila ut lite. Mm. Och vad spelar jag? Kevin of Souls, eller? Vad det? Ja, mm. Säkert namat Eldrassi om han... Ja, antagligen. Riktigt god. Han slår för 4 igen då. Det blir ju väldigt svårt att kontra Eldrassi nu i alla fall. Mm. Ja, det är ju... Det är ju lite det hans lista går ut på. Ja, precis. Ja, det är jävligt svårt. Eldrassi har ju jäkla bra mana, eller länder till mana. Absolut.
vad det är. Var det en brainstorm eller? Eller är det predict eller? Predict måste det ha varit. Då ser det glänser så. Jag tror tyvärr solen har börjat smyga sig fram där. Jag vill jag använda countertoppen. Till dig som undrar om det var svårt att lära sig spela Magic där. Ett tips är att antingen ladda ner Magic the Gathering på Steam eller spela på PlayStation, iPad. Du får ganska mycket... Vilket tips och tricks att lära dig hur allting funkar där. Jättebra sätt att lösa spelen. Så nu klarar jag med... Jag tror 4 till va? 2 plats i där igen va? Han tar också 2 från Ancient... vad heter det? Landet. Ancient Tomb. Ancient Tomb, ja. Ja just det. Får han ju spela Endless One. Tappa en med 4-4 för 2 månader. Löjligt bra. Så han har ju 8 i powerboardet. Man kan ju inte klaga på manabasen eller vad. Nej. Det är Eldrazi-lekarna. Du har Ayavugin. Allting kostar 2 mindre. Ancient Tomb hjälper till. Ja, han skulle ju kunna använda för att göra en 5-5 avkontringsbar då. Men han gjorde han inte i detta fallet. Eldrazi-tempel. Eldrazi-tempel också, Och så Cavern hjälper ut till rätt bra. Ja, det är ju mer eller mindre, vad har han, 11 länder som producerar 2 mana för Eldrazi. Urborg kombar ju rätt bra med... Jag tycker jag. Så att... Ja, tack. Riktigt, riktigt bra. Jag tror han fetchade det, alltså vi missade... Vi missade en fetch. Ja, mirakel. Det kommer miraklet. Vad är det här då? Ska vi svara på det, verkar det som. Han vill ta... Ah, snyggt! Warping Whale. Han tar ju Sorcery-spel. Ja. Ah. Den har han med in alltså. Ja. Fan vad coolt. Fy fan. Det är en hård, hård kort alltså. Snyggt game 1 där. Och ska vi se vad Mirakel ska hitta på då för att lösa det här i Sagman. För er som inte riktigt känner till vår warp. Ta fram en bild på vad han egentligen gör. Den här kontra är Sorcery Spells. Kostar 2 colorless. Eller en specifik colorless och en vad som helst. Sen exilar är ju toughness 1 eller mindre. Power toughness 1 eller mindre. Vilket tar bort ganska många djur i legacy. Då förstår jag varför han har main. Det är mer den ability då. Ja, för han tar ju bort Dark Confident, vad heter de, Mother of Runes, Snapcast. Ja, det finns en hel lista. Vad var det här med Stoneforge och... Ja, det går att nämna hur mycket som helst. Inte Stoneforge 1-2. Jo, men han tar ju både power eller toughness. Aha. Vilket är väldigt bra. Ja, det är ju brutet. Ja, helt galet. Vill man kan man ju rampa också om man vill lägga en 1 eller 2. Ja, varför inte liksom? Strö salt i såren. Ja, det är häftigt. Vi... sätter ju 1-0 till Johan där. Han förlorar inte ett enda liv. Vi har också lite brädplaner här. Och om vi kollar på Eldrazi-listan. Ja, vad har den mot Mirapel egentligen? Känns inte som att han har enda... Har ju en till Warping Whale att lägga in. Ja, den tar jag antagligen in. Sen har han ju Pitting Needle kan du lägga på. Just det. Det kan vi lägga på toppen där. Så Johans bräda består av en Endbringer, en Dismember.
Vet du vad? Han har nullrodd också. En nullrodd också? Mm. Nice. Den stoppar ju även den toppen då. Jajamän. Just det. Han kan ju inte aktivera artefakterna. Nej, coolt. Och sen counterbalanced har han ju i för sig Ratchet Bomb. Den är ju ganska långsam, men... Ja. Fast han går nog förbi counterbalanced med Kevin of Souls. Mm. Så jag tror det är ganska lugnt för hans del. Ja, han kanske inte ens bryr sig om det. Ja, jag tror inte det. Men han spreadar på stort av en Endbringer, en Dismember, en Warping Whale, en Pithy Needle, 3 Ratchet Bomb, 4 Leyland of the Void, 3 Helm of Obedience, en Nullrod. Och Sven-Anders Karlsson, han... vi kan läsa upp hans breda där. Han har ju 2 Flusterstorm, en Surgical Extraction, en Pyroblast, 2 Red Elemental Blast, en Relic of Progenitus, en Wear and Tear, en Containment Priest, en Council's Judgment, 2 stycken Monastery Mentor, en Vendilion Click och en Jace och en Engineered Explosives. Väldigt mycket one-off. Ja, verkligen. Mm. Men det är inte mycket som hjälper den här matchupen kanske. Nej, inte något jag reagerar på direkt. Council's Judgment kanske. Jag vet, den tar bort en grej va? Ja. Man röstar och så tar den bort en permanent. Det. Och det är oftast en då. Mm. Det är en Monster Mentor för Flint Blockers kanske eller någonting. För att tjäna tid. Ja. Jag vet inte, Jace hjälper inte så mycket. Han kan ju bouncea gubbar, men de har ju abilities när de kommer in i spel. Eller att se och sånt. Ja. Jag vet inte hur mycket value det blir. Ja. Vi får se vad de... Och Pyroblasten och Elementalblasten är ju ingen nytta alls här. Nej. De spelar ju bara färglöst. Ja, precis. Han har ju dock, det är två, nog dålig match. Han har ju dock två stycken Simian Spirit Guide, men jag tror inte han använder dem för att spela de som creatures direkt. Nej, så tror jag. Det är väl för att kunna spela Chalice Tour 1 eller garantera sig att spela Chalice Tour 1. Ja, precis. Chalice på 1 måste vara ganska bra mot... Ja, den tar ju bort alla hans plogar, Brainstormen, Predict, Toppen och... Ponder också. Jajamän. Han stoppar väldigt mycket kort. Ja, han spelar ju Chalice på 1 Tour 1 nu också, så att... Det är game. Frågan är, hur tappar han den? Bra fråga. Ja. Inte riktigt med. Han har 2 länder i spel och fick han välja att inte börja då. Jag trodde Sven skulle börja. Ja, märkligt. Jag hängde inte med riktigt där. Eller hade han varit i ett land kanske? Ja, givetvis. Han har missat ett land också. Ja. Så är det. För han börjar ju med toppen naturligtvis. Mm. Så är det. Explosives på 1. Eller på 0. Noll naturligtvis. Han vill spränga Chalice. Ja. Oh. Mm. Det är väl X-kostnad där va? Mm. Ja, precis. X kostar han. Mm. Så har vi... 4 mana här. Antagligen Thought Not Seer. Det är dubbla cavern som ligger där va? Ja. Ja. Han har ju tagit... Vad vill man ta här då? När han har... Han måste ta... Man kanske vill ta... Han har ingen blå mana heller, så han kan inte lägga sin Brainstorm. Nej, precis. Ja, det går inte för Chalicen heller, i och för sig. Han måste ju ha tagit 2 därifrån. 2 därifrån. Han måste ha tagit 6 i skada. Ja. Och där attackerar han också. Ja, för 4 dessutom då, eftersom han blir lika stor som Thought Not Seer. Oh.
det är mimiken där. Mm. Terminus. Det har rökt om i alla fall. Lägger i botten. Ja, den var välbehövlig för Sven Anders. Jo då. Han har fortfarande inga länder. Nej. Så det är fortfarande lite tunt och Johan har ju hela handen full. Han behöver ju verkligen en blå källa nu. Ja. Jag tar ju mer skala igen där. Oh. En 5-5 haste. Klockan på 2 nu. Det här kan bli tufft. Vi får se om han hittar något land där då. Ja, det måste vara ett land. Den, fortfarande. En Scalding Tarn. Ja. Det är fortfarande tungt för honom, för han kan inte spela någonting på ett. Han måste ju spränga. Ja, precis. Mm. Och då sitter han med både Brainstorm och Plog i handen. Ja. Så han, ja det är nog, han har kanske ett. Han har inga outs, tror jag. Och de har fetchat bort den, ja. Toppen är det. Hans enda out är väl Council Judgment. Ja, och den har ju pitchat bort. Han tog ju den med Thought and Tear. Han är ganska låst. Smashen är ju 5-5 Trample Haste. När du tar ut av honom så måste du kasta kort också. Mm. Det är dåligt. Ja. Det är 5 till. Han måste ju dra ett land så han kan spränga sin kärlek och spela Plog i Smasher. Oh. Och det gjorde han inte. Ah, ser tungt ut. Brainstorm, Brainstorm, Plog. Han kan inte lägga något av. Nej, game. Det var det game. En snabb match. Ja. No. Eldrassi tar hem det. Ja. Tydligen. Ja. Ja. Nej, vi är väl tillbaks om en stund. Ja, jag tror kanske vi ska plocka in någon. Vi får se här. Men vi återkommer alldeles strax igen. Och nu gick detta ganska fort. Så vi förhoppningsvis kanske vi har en nu är lunch. Runda 4 börjar klockan 2. Klockan 2? Mm. Om en timme. Ja, precis. Så om en timme är vi tillbaka efter, om det inte är så att vi får in en standard. Men vi återkommer.